Vanliga fel under uppkörningen. Nu ska vi gå igenom några vanliga fel under uppkörningen. Se våra andra videor relaterade till uppkörningen på vår YouTube för att enklare klara uppkörningen. Det finns 2 typer av misstag du kan göra vid uppkörning. Det är kritiska misstag och lindriga misstag. Kritiska misstag leder oftare till ett underkänt körprov än lindriga, men det är alltid instruktören som avgör. Exempel på kritiska misstag är att du kör farligt i trafiken, missar uppenbara grundmoment eller inte kan manövrera bilen. Se därför till att träna ordentligt innan uppkörningen så att du kommer väl förberedd. Lindriga misstag kan vara att du är lite felplacerad, blinkar för tidigt eller får motorstopp. Så länge du inte gör något som är farligt för dig själv eller andra i trafiken eller gör misstagen upprepade gånger under körningen, så leder de lindriga misstagen oftast inte till att du blir underkänd. Misstag under uppkörningen. Det viktigaste på uppkörningen är att du kan läsa skyltar, följa regler, manövrera bilen och köra på ett trafiksäkert sätt. Nu ska vi gå igenom några av de vanligaste misstagen som många gör under uppkörningen. Missad högerregel. Det här är väldigt vanligt. Kanske för att föraren inte har full koll på hur högerregeln fungerar, eller för att man missar den. Tänk på att även i en glest trafikerad korsning där högerregeln gäller så ska du ha beredskap att ge företräde. Så kör inte för snabbt genom korsningen och utgå aldrig från att ingen ska komma. Träna på grundläggande moment, trafikregler och skyltar för att vara förberedd. Exempelvis kan du se vår video om högerregeln. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Hastighetsbegränsningar följs inte. Det här gäller med både för hög och för låg hastighet. Se därför till att du har koll på skyltarna och hastighetsmätaren. Det kan till exempel gälla på en smal, krokig väg med skymd sikt. Bara för att du får köra i 70 km i timmen betyder inte att det är säkert att göra det. Anpassa alltid körningen utefter situationen. Trafiksäkerhet går före att hålla en exakt hastighet. Bristande avsökning runt bilen. Det är viktigt att ha koll på trafiken och andra bilar, gående eller cyklister. Inspektören kommer att bedöma hur du rör blicken för att kontrollera din omgivning. Se till att du har tydliga spegelrutiner och har koll på alla medtrafikanter. Lyft blicken för att hinna planera din körning och glöm inte att kontrollera döda vinkeln. Att köra vårdslöst och sakna riskbedömning. I trafiken har man aldrig rättigheter, bara gemensamma skyldigheter. Därför ska man alltid ha uppsyn och beredskap, läsa av medtrafikanter och försöka hitta ett samspel. De flesta olyckor kan förebyggas med riskbedömning, så var uppmärksam. Det kan till exempel handla om att vara beredd att bromsa när du kör om en buss, om någon skulle gå ut i vägen framför bussen. Att inte köra miljövänligt. Att kunna köra miljövänligt är en del av uppkörningen. Träna därför på att inte ligga på för höga eller låga varvtal. Motorbromsa och hoppa växlar i den utsträckning som är möjlig under uppkörningen. Säkerhet går alltid före miljökörning. Och om du i övrigt kör säkert och självständigt så lär du inte bli kuggad för att du ligger med lite för hög växel under en kortare sträcka. Ett av de bästa sätten att köra miljövänligt på är genom att planera körningen och utföra de olika momenten i god tid. Alla anledningar ovan som kan leda till att man inte klarar uppkörningen kan förebyggas med förberedelser och träning. Ett tips är att boka en lektion med din körskolelärare där ni tillsammans tränar på att köra upp
så att du får prova hur det går till och får veta vad du behöver fokusera på och förbättra inför uppkörningen. Om du kör som du brukar och tänker på att ta det lugnt och vara uppmärksam, så ökar chanserna att klara körprovet. Lycka till!